Carina och Erik Bergs bakslag med nya lyxhuset, enorma summan. Carina Berg och Erik Berg har flyttat in i ett hus i Danderyd. Men renoveringen har inte gått som de tänkt sig. Nu berättar hon om det nya bakslaget. Det var i höstas som Carina Berg, 45, kunde avslöja det glada beskedet att hon köpt ett nytt hus i Danderyd tillsammans med maken Erik Berg, 33. I podden Gynning Berg, hitta sig själva avslöjade Carolina Gynning, 44, nyheten. Ska ni gå och göra någon grej idag? För ni har ju köpt ett hus, får vi säga det, sa Carolina i podden. Det stämde mycket riktigt och vid det laget hade Erik precis varit på en besiktning som gick jättebra. Carina Berg om renoveringen av nya huset. Sedan dess har mycket hänt. De har nu flyttat in i den härliga lyxvillan och i skrivande stund är åtminstone ett rum helt klart. Men vägen dit har varit aningen komplicerad. Redan från början berättade Carina att de skulle renovera hela huset. Bland annat skulle köket få sig ett lyft, de skulle fixa större tak i sovrummet och måla om i barnens sovrum. De skulle även fixa nya garderober och höja taket. Nya bakslaget för Carina Berg och Erik Berg. Detta har dock redan kostat dem några hundratusen och i det senaste avsnittet av podden berättar Carina att det fortsätter kosta pengar och saker går inte som de ska. Vi måste byta ventilation nu hemma. Det här är senaste nytt om mitt hus då. Alla fakturor som kommer är på 250 000 så vi är också luspanka. Man ska inte gnälla för vi sitter i ett jättefint hus, men i alla fall så blev det så nu, säger hon och fortsätter. Det här huset bjuder på överraskning efter överraskning. Det senaste är att det är mögel på vinden och det måste saneras först med någon typ av ånga eller någon rökbomb eller vad det var. Som om inte det var nog visade sig även att huset är fullt av radon. Sen när det är utbombat där uppe, då ska det in en fläkt där. Sen fick Erik tips av vår kompis att vi borde kolla luften hemma, för det ska man göra i 60-talshus som är byggda i blå betong, för där kan det finnas radon, säger Carina och fortsätter. Vi bara är med vår tur, det kommer ju finnas radon. Och ja, radonet är ju då skyhögt då. Vi kommer ju bli självlysande inom kort. Men det är också det att all annan luft som går att mäta är också svindålig, så det är ju så här ett under att vi ens står. Nu blir det alltså att sätta in ventilation eftersom huset är för tätt.